Okej, nu ska jag ta med dig. Hur långt? Alltså, ah! Den där. Skratta inte bara! Jag sitter med ett mångpoäng. Men man fick komma upp här sen. Jo, men det går. Nej, vi gör så här. Jag går tillbaka dit. Vi går tillbaka. Visst, du går träningen. Var det igår? Du hade ju träning igår, Simone. Nej, i förrgår. Okej. Okay. Då hoppade vi. Då tar vi träning åt mig. Okej, jag kan spela din timme. Vänta! Jag tror att jag måste göra det. Kan jag inte dra den sådär? Jag har inte brukat det. Men du måste sätta dig där, för då åker den ner. Men vad fan, jag måste sitta. Alltså, så du vet att den leker bara just nu. Jag är inte rädd. Du vill inte ta i skålen där. Du måste skratta, Sara. Jag kan inte se det. Okej. Du får inte. Det var inte. Jag fuskar nu. Ja. Vad fan, jag har ju ena benet där. Du måste ju ta över i benet också. Ja, men då ramlar jag ju. Okej, tyvärr. Det här går ut på fusk. Forever and ever. Men gud, det blir fint. Men där får du inte fuska. Nej, men här gör du fuskat hittills. Aj, alltså det är jätteont i mina lår att sitta på den där. Ska vi sluta filma så nu? Det blir en jävligt lång video här sen. Ja, men du får ju klippa! Chilla! Hallå, fick! Kan du kolla min klocka nu? Tre. Du måste... Tre! Tre! Nej, alltså tre minuter kvar till tre. Oh my god, jag måste hem och kolla på nästa... Eller på toppmodell! Skynda dig då, för jag måste hem och klippa upp den här filmen. Va? Måste du? Ja, det blir fett kul! Alltså, hur fan hade jag tänkt att komma dit? Hoppa ett sen film. Och jag måste backa, sen åker vi fyra. Akta, du står i vattnet. Jag vet, jag stod i vattnet. Jag skämtar. Alltså, det är snö här. Nu får jag dig. Ja, du skulle snöta här. Det här är helt jävla galet.